Derek and I will be on point and hunt, point stripping and that. Starting off. Hooker. Raw passering, Ola. Come here. Now, please. Okay. Break, break, break. Stop. No. Draw Thomas. I'll be at the Popa Sierra. Draw Thomas. Draw. Draw it to Thomas. Okay. Snug. Oh. Oh. So far. Draw Robert. Draw Robert. That's him, Dad. Stop. Okay. Oh, shot. Bra försvarat, Olle. Okej, snyggt. Snyggt, Thomas. Men Thomas, arbeta upp på nu. Okej, bra. Okej, nästa. Du kan ställa dig på en av madrasserna så det är rätt. Kör! Bra Torbjörn! Du måste se det där på direkten. Där kör han, han drar ner det. Okej. Okay. Kom igen Lasha, gör nu. Där, kimura på honom Lasha. Bra passering, snygg passering. Okej. Okej, bra. Robert, kan du ställa dig på en av de här madrasserna bara? Flyger iväg. Okej. Hej Robert! Hej Tobbe!
på ryggen. Räck ut nu då. In i gången. In i gången. Då Robert. Okej, 20% styrka. Redo. Kör.
Ska vi köra sen, Magnus? Ja. Okay. Okej, bra flyt där, Larsa. Bra, Torbjörn. Armbar, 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 Larsa. Vi ser till när det är 30 sekunder kvar, typ. Ja. Kom igen, arbeta. Rör er. 30 sekunder kvar. Kom igen nu. Bra, Larsa. Kom igen. Oj. Bra, Larsa. Ja, okej. Okay. Okay. Olle, kan du filma? Ja. Den är på oss nu bara att du... Dikta den. Han går upp i taket. Kör! Olle! Putt upp. Bra! Nice! Härligt! Men nu Tobbe. Vänd runt den med oss. Bra! Bra! Bra. Jag missar dig, Robert. Ja, varsågod.